Oj, Åsa, har du redan skaffat en testkurs? Ja, det var ganska enkelt. Ska jag visa hur man gör? Ja, det är klart. Jag klickar här uppe där det står konto. Och om det skulle stå login här så betyder det naturligtvis att du behöver logga in först. Men jag är redan inloggad så jag väljer inställningar. Och så väljer jag verktyg. Och ibland kan det ta en liten stund för den att ladda, men nu kom den direkt. Så skriver jag vad jag vill att min kurs ska heta. Och där kan man skriva vad som helst. Ja. Och så skriver jag vad jag vill ha för kurskod. Och där kan man faktiskt också skriva vad som helst. Men en bra idé kunde ju vara att om man använder den här testkursen till en, så man vet att man ska använda en riktig kurs sen, så skulle man ju kunna skriva test och sen så den riktiga kursens kurskod. Precis, så kan man lätt se vilken det är men ändå hålla isär då. Och nu klickar jag på skapa kurs. Och sen så bekräfta skapa kurs. Och när jag ser att den finns med här under skapade kurser så kan jag välja kurser och alla kurser för att hitta min nya testkurs. Och då kan man klicka i stjärnan för att göra den som favorit om man vill att den ska synas under översikten. Ja, precis. Om jag tänder den lilla stjärnan. Allting som har en tänd stjärna här, det är det som kommer att synas varje gång jag loggar in på Canvas. Alltså ens favorit. Exakt. Och det här är ju absolut mina favoriter just nu.